Ja, vi ska fortsätta med temat stamcellsforskning. Och det är oerhört viktigt för dem som drabbas av leukemi. Och Nelly Trott, du satt här nyss. Välkommen hit, höll jag på att säga. Välkommen till den här platsen. Men du började berätta om din situation. Om vi backar tillbaka så började du redan 2009. Ja, precis. Och då fick du symptom som du sa påminde om Tobias. Ja, precis. Blåmärke på benen. Stora, kraftiga blåmärken. Och då har jag googlat lite vad det kan komma ifrån. Mm. Och det kom bara ett resultat, leukemi. Och då bokade jag tid hos vårdcentralen. Och tog vi prover och sen åkte jag in akut till Lund. Och vad kände du då? Det är en sån där sjukdom som man... Ja, panik. Mm. Rädsla. Jag visste inte vad som skulle vänta mig. Men sen kom ju naturligtvis hela läkarkåren att förklara hur allt kommer gå till. Mm. Och då börjar en behandling. Vi har ju pratat om det här, att man behöver få bort med hjälp av cellgifter, döda de här cancercellerna precis, i blodet. Precis, det stämmer. Mm. Men det är också döda andra celler. Så du blev väldigt dålig utav behandlingen? Mycket dålig. Ja. Gått ner i vikt och vi har bilder här, för du har dokumenterat verkligen det här. Ja, det var min vän som har tagit de bilderna. Mm. Det ville jag ha. Den här bilden är från stamcellstransplantation. Ja. En autolog transplantation. För det du först gick igenom var ju en cellgiftsbehandling för att... Precis. För att få bukt på sjukdomen. Ja. Och då blir man nästan ännu sjukare, säger alla. Ja, man känner kroppen sig. Slutar fungera. Alltså ja. Immunförsvaret finns inte, blodproduktionen finns inte. Hur blev prognosen då när du får cellgiftsbehandling? Vad fick du reda på? Denna gången? Ja, denna gången efter andra cellgiftsbehandling så sa min doktor att cellgifterna kommer inte hjälpa mig längre. Nej, för nu tänkte jag, nu gick vi lite fort fram. Första gången så har man ju, gör man den här behandlingen. Precis. Sen kände du dig bra efter ett tag, var det så? Ja, precis. Jag var frisk i 5 år. Och så på 5-årsdagen när jag skulle bli helt frisk. Friskförklarad. Friskförklarad, precis. Ja. Kommer ut ur remissionen. Och då fick jag återfall som present. Oj. Och vad händer då? För då är ju, det har jag förstått på andra som har berättat, då är kroppen inte, då klarar kroppen inte riktigt en sån där tuff cellgiftsbehandling igen, va? Nej, precis. Man kan bara få in en viss mängd gift för andra organ påverkas, som hjärtat och njurar och lungor. När får du stamcellsbehandling? Jag fick min 11 september. Mm. Det är lite lustigt datum. Vilket år är vi nu? 2015. Ja, efter att du hade fått återfall? Precis, precis. För då, det finns ingen chans att jag skulle klara av mer cellgifter. Och då hade du tagit ut dina egna stamceller, var det så? Precis, 2010 när jag gick i remission från första cellgiftsbehandling och leukemin. Då rekommenderade läkaren att man skulle göra en egen donation av sina stamceller. Och remission är just när man har dödat precis, cancern i dig. Precis, och det finns ingen synlig leukemi i benmärgen. Och då får du den här stamcellsbehandlingen. Men samtidigt precis. Är det så viktigt att du hittar någon som passar dig. Ja, det är väldigt viktigt. Ja. Det är det. Jag kommer att sjukdomen kom tillbaka. Och cellerna som jag har fått, mina egna stamceller, det är de som blev sjuka nu också. Mm. Så jag tycker att det är jätteviktigt. Och då provar du med mamma och pappa och det fungerade inte? Det fungerade inte. Nej. De matchar, men jag har antikroppar mot min mamma och pappa har antikroppar mot mig. Mm. Och så har de testat min bror, men han matchar inte. Och sedan min halvsyster. Och hon matchar. Mm. Så vi var ju jätteglada på sjukhuset att nu har vi en match och nu kan vi göra transplantation. Och så ringer hon och berättar att hon är gravid. Och då får man inte... Ja, då får man inte donera stamceller. Nej. Men hon finns där ändå efter att hon har fött sitt barn. Precis, precis. Under tiden har ju du gått till Tobias-registret och du har också supportat det med din konst. Precis, det stämmer. Ja. Och då tänker jag, känslomässigt i den här resan är där man går... Och väntar på det här. För du vet ju inte om det kan komma tillbaka. Ja, det är det. Jag trodde inte att den skulle komma tillbaka. Nej.
Jag var helt säker på att jag var frisk och allting var bra. Tills då, maj 2015. Och då kändes det plötsligt inte så säkert. Nej. Att det kan komma tillbaka. Och risken är ju stor att den kommer tillbaka igen. Hur lever man sitt dagliga liv när man går omkring och vet de här sakerna? Ja, hur... Ja, jag försöker inte tänka på det, men det finns i bakhuvudet att livet är kort och det kan slås slint när som. Går en del av din tid åt att ändå hela tiden försöka tänka att det måste finnas någon där ute, en fler? Ja, det är ju min förhoppning såklart. Ja. Hur gör man det? Hur ser du till att du håller koll på det? Om det finns någon? Mm. Jag har ju kontakt med Tobiasregistret, Blodcancerfonden. Mm. Och sen gör jag min konst för att öka medvetenhet hos folk att det finns ett register. Så anmäl som, precis, er. Mm. Precis. Då lärde vi oss väldigt alldeles nyss att man spottar på en bomullstuss. Ja, precis. Vi ska titta på några av dina konstverk som ju är en väldigt utlämnad person ser det ut som. Ja, precis. Den heter Gift. Flickan håller i ett gift och så håller hon i klockan. Allt handlar om tid och man vet som sagt, man vet aldrig när det händer. Det är det och tiden är viktig och knapp. När du först fick beskedet om att du hade leukemi så drabbades du också av en skilsmässa. Ja. Så att det blev väldigt mycket för dig. Ja, det var det. Det var väldigt mycket. Jag har i stort sett bara skrivit på papper och koncentrerat mig på att bli frisk istället. Mm. Och det var en tuff behandling. Det var det. Men du, nu som sagt så går du och väntar och du har en halvsyster som matchar dig som ju, kan bli en donator. Det stämmer. Mm. Är det så att du är frisk idag eller hur mår du? Jag mår bra. Uh-huh. Det gör jag. Det gör jag. Jag ska ta nya prover, det gör man ju ganska ofta nu. Men jag mår bra och jag har stora förhoppningar. Det får bli så att det inte kommer tillbaka. Men det är klart, den osäkerheten, i och med att jag har fått redan ett återfall, då är det ingenting som är säkert längre. Ja, man förstår när man lyssnar på din historia hur viktigt det här registret är, att man får många donatorer. Du, tack för att du kom och berättade och lycka till med både din viktiga konst, som det var pengarna går ju till registret, och din hälsa förstås, inte minst. Tack så hjärtligt. Som sagt, gå in på vår Facebook och vi ställer faktiskt frågan, kan du tänka dig att bli donator? I första hand så spottar man på den där bomullstussen och sen kommer nästa fråga, men den uppstår senare om man vill bli donator, om man då hittar någon som matchar. Så att det är flera steg, men tveka inte, gå åtminstone in och titta.